Ja, Sotirios Papagiannopoulos, du blev utnämnd till matchens lirare efter den här seger som ni behövde den här gruppen va? Ja, det var faktiskt skönt att få göra fyra mål framåt och inte släppa in något mål faktiskt. Framförallt vinna. Hur är det att gå in i sådana här matcher där man egentligen måste vinna? Det kändes ju nästan så va? Nej, men det, vi, vi har väl inte börjat så, så bra så det, det var klart att det var, det var lite jobbigt men det var skönt att få komma ner hit och få en bra match. Hur ser du på matchen som helhet då? Nej, men jag tycker vi sätter igång från första början och visar att vi vill vinna. Och vi skapar lägen och vi gör mål, och så det, det känns skönt. Den här segern, då, kommer den att betyda mycket för gruppen tror du? Men, alltså, vi hoppas det. Nu gäller det att försöka samla ihop krafterna igen och sen har vi en viktig hemmamatch och det är dags att börja vinna på hemmaplan. Ja, De fansen som tittar nu, och ska vi säga till dem inför lördagen? Nej, nu, nu, nu samlar vi ihop alla som kan komma och så ska vi försöka göra ett, förs ett bra försök att vinna matchen. Det var väl ganska bra stöd idag, måste ju berömma Falkarna va? Ja, kul att så många kunde komma hit, och vi har alltid bra stöd på borta. Så det, det var skönt, kul att vi kunde bjuda med en vinst. Du, chokladkakan du vann, den var ju enormt stor, och jag ska du göra med den? Nej, Det var massa familj och vänner som var här så de fick ta den. Du ska inte äta sånt? Nej, nej inget sånt. Grattis! Tack!